Uppgift 13. Bestäm ett närmevärde med en decimal till i prim 2 om y är lika med 20 plus 66 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 2. Jag skriver det. Y är lika med 20 plus 66 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 0,2x. Genom att beräkna en central differenskvot, deriveringsfunktion, okej, derivera. Okej, då tar vi först central kvot då. Vi tar A. Sorry, I prim. Jag tar A. I prim 2. Så har vi. I 2 plus H. Subtraherar med I 2 minus H. Dividerar med 2H. Det är den som vi skulle göra ju. Okej. Vi tar 20. Och därmed 66 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 0,2. 2 plus 0,01. Det var vårt H. Subtraherar med 20. Det här är en och samma. En till en och samma. Adderat med 6,6. Multiplicera med 10 och få till negativ 0,2. Multiplicera med 2. Så tar det med 0,01. Så. Det är den där som är centralkvoten. Dividerat med 2. Multiplicera med 0,01. Som ni ser nu kanske. Den här 20 försvinner ju. Så vi har bara de två som vi ska ta hand om. Så jag kan kanske ta fram min miniräknare nu då. En liten stund. Och hoppas att ni har antecknat så har vi. Jag skulle göra så här. Två stycken sådana. Så 66 multiplicerar med 10. Upphöjt till. Negativ 0,2 och sen parentes där. Eller det behöver man inte. Jag skulle göra parentes här istället. Så. Multiplicera med 2,01. Så. Och sen stänger jag det. Så. Subtrahera med. Öppnar jag. 66 gånger 10 upphöjt till. Öppnar jag en till. Negativ 0,2. Multiplicerar med 1,99. Så. Minus 0,01. Stänger jag en gång till. Dividerat med. Och stänger jag en gång till. Det var tre stycken där. Dividerat med 2 gånger 0,01. Så fick jag negativ 12,1. Negativ 12,1 fick jag. Nu skulle vi använda miniräknarens. B använda räknarens deriveringsfunktion. Jag hoppas att ni kommer ihåg vad jag gjorde förra gången. Så vi tar shift. Katalog. Alltså 4. Inte den där. Jag ska leta efter derivering. Inte solve än. Jag pausar lite. Så här nu då. Du dx. Så x gör jag. Så får jag den. Så får jag 20. Adderad med 66 multiplicerar med 10 på en till. Negativ 2x. Jag skulle göra så här. Så. I parentes. Sen kammatecken. Det är bredvid. Eller ovanpå del. Deli. Så hittar ni kammatecken. Jag skulle ta 2. Sen parentes. Oj. Det var mycket annorlunda. Det var jag som gjorde fel. Det ska vara 0,01.
2,2. Okej, nu kanske. Nu. Det är 12,1 också. Använda räknarens deriveringfunktion. Derivera y x och beräkna y prim 2. Ska vi titta? Vi kommer med mina räknare senare. Men vi kan beräkna nu. Vi provar. När vi ser. Jag har förminskat bara lite. Så. Var är mina pennor? Jag hittar inte mina pennor. Okej. Okay. Hittar inte mina pennor. B i alla fall. Så y prim är lika med. Derivatan av en konstant är 0. Så har vi 0 addera med 66 multiplicera med LA negativ 0,2 multiplicera med LN av A, alltså 10. Och sen multiplicera med 10 upphöjt till negativ 0,2x. Då så, y prim av 2. Ja, y prim 2 så har vi 66 multiplicera med negativ 0,2. Multiplicera med ln 10. Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 0,2. Multiplicera med 2. Så. Så kan vi ta fram min räknare. Då har vi 66. Multiplicera med negativ 0,2. Multiplicera med ln av 10. Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 0,2. Multiplicera med 2. Men den där uppe, jag skulle lägga in dem i parentes så att det blir som en klump. Exponent. Exakt. Ja, där fick vi också exakt samma. Negativ 12,1. Så.